Det är verkligen som att vara i Schweiz. Vi får kolla om de har lid eller kulen. Ser du att det är ett ansikte? Det var liksom tuppkamp, två öron, sen näsan. På den vänstra toppen? Den där knallen på dessa tuppkammer. Sen ett öga, det som sticker upp där. Solabangen. Det är likadant på ansiktet. Det är en näsa i mitten. Sen är det lite längre. Ja, det är det. Den tittar hitåt liksom. Ja, det är lite utöver mig. Jag tycker det ser ut som någon slags dödskall. Med tuppkam. Ja, precis. Det är så. Man har arten. Dödskall där. Det är office den här, sidan. Man åker upp på den riktiga sidan mot Nordic. Sen bara kör man. Ja men, fast det är ju så himla vuxen ålder. Den här idén om att man kan vakna i en backa och allting är så här släppt och fixat. Ja, det är väl trevligt. Alltså, det hade jag aldrig upplevt. Och sista är ju liksom att man inte har det. Mm. Varför vill man inte ha det? Spänning. Äventyr. Jobbigt. Ja. Risk för att man åker in i ett träd. Sen här ser det ut att kunna vara så här lavinrisk. För det är mycket som hänger liksom ut. Mm. Säger jag. Som om jag visste något om laviner. Men... Det kan ju vara ultimat. Och ha camping på det. Vem vill ha en sluttande? Det slutar ju ganska rejält. Måste vara så petig i Norge. Det är verkligen såhär pensionärsgrejt. Sitta och kolla på när folk ska parkera bilen. Ska du ha mer kundersmack? Ja, men din lilla luga. Har vi fastnat? Men... Fabel. Jag har inte flugat så fast med ljudet som han... Kan han sitta och äta ihjäl sig? Åt sig loss. Jodå, det går bra. Den går loss. Nu är den kladdig på benen. Och jag är kladdig. Åh, vad. Det hör till. Det blir kul att spela i Kiruna imorgon. Men. Så ja, nu vill jag bara till Malå. Du får det så ofta som du vill. Spela rockmusik. På en scen. Man tänker på den här turnén. Hur vet du om den har varit lyckad? Vad är liksom en lyckad turné för dig? Så det är liksom en intern grej? Ja. Thank you.
kör vi ändå sånt. Bättre under 10 sekunder. Ja, fast du tyckte det var roligt igår när det kom folk och så. Ja, men det var väl mer för att de inte reagerade. Här har vi stått 500 personer där, inga att prata med. Ja. Jag har ju hellre tagit de 5 vi hade gått och pratat med. De 500 hade ju inte gett mig någon lång var det liksom känns det. Innan de som vi mötte igår och så här skrev på Facebook och så. Jag har ju känns inte bra. Jag tror inte att den far var i höjd. Jag kör om den. Vad säger du själv? Nej men, ja. Jag håller med dig. Att det är liksom en känsla mer än att det ska mätas. För liksom, det kan komma 50 pers och kännas som en jättetråkig spelning. Och det kan komma 5 pers och kännas som en jätterolig spelning. Så det, ja, det är jättesvårt att mäta liksom i båda nummer. Men, sen är ju jag så himla känslomässig och det kan räcka med att jag så här sista dagen att jag slår i tån någonstans och så är jag, blir jag jätteledsen. Allting var dåligt. Ja men eller hur? Så att, nej eller hur? Men sån, jag är ju verkligen jättedramatisk. Eller så, det är väldigt lätt för mig att känna mig väldigt ledsen och då tycker jag ju allt är dåligt. Så jag vill inte hänga det bara känsla heller. Så det är svårt. Man kanske kan men jag försöker samla på de här känslorna nu. Att ja men typ de som kommer fram i Smedjebacken och Sundsvall och vad sen Gafsele, de som var där liksom och Kusfors var ju jättehärligt. Det var ju massa som var där för att se oss liksom. Att man liksom samlar det på hög och sen så där man när jag slår i tån och micken distar hela tiden och liksom allt känns bajs. Då kan jag liksom försöka tänka på det istället så att jag inte väntar till sista dagen och känna efter liksom. För just nu känner jag att ja, men även om allt annat går jättedåligt, vi blir nedslagna, folk, någon tar någonting, ja men du vet, alltså om allt, bilen går sönder, vi kan fortsätta, alltså om allt går fel, då har vi ändå haft en jävligt bra vecka som har överträffat mina förväntningar med mycket, liksom. Det är ju dött. Det tycker jag är intressant nu. Alltså, jag hade ju, då började jag säga att jag hade, nu hade man ju förväntning. Eller jag hade ju förväntning. Förra gången hade jag ju tänkt att varje spelning skulle vara sån rak, fast sämre. Ja. Typ att den topp var ju ingen skulle, som går förbi och ingen skulle reagera. Ja, man har höjt liksom så kraven på något sätt lite. Så tänker jag att svårt. Jag tänker inte att det skulle vara så, men jag hade inte tänkt på att det skulle vara som det var. Jag hade inte att det skulle vara så här bra hade jag bara kunnat föreställa. Och sen eftersom jag är ganska snål så tycker jag ju det är roligt att vi liksom har gått så mycket plus som vi har. Det låter som att vi har tjänat många tusen, men jag menar, vi kommer ju inte gå 10 000 back som vi gjorde förra året. Kanske inte. För att gå på bilen. Nej, men alltså, att det gick, att folk var så villiga att sponsra oss, liksom. Vad får de för det? Alltså, de köpte ju inte pappret och den brända skivan. De investerade ju liksom i oss, på något sätt. Ja, det var ju himla fint. Ja, men precis. Och det var ju liksom jättefint. Ja, i alla fall. Jag vet inte. Ja. Det kanske är en helt annan känsla. Ja. Nej, men det var ju mer som att de alltså för den CDR-en och den grejen som jag kopierat, alltså det var ju folk som betalade 200 spänn liksom. Det hade de ju inte gjort om de inte hade tyckt att vi var göttiga på något sätt. Då hade de betalat 5 kanske.
att folk kan vara så generösa mot folk de aldrig har träffat.